här året vill jag uppnå... Vad ska jag göra? Nej. Okej, okay. Jag jobbar med den frågan? Ja, det kan jag. Jag hoppas att du bara får klippa såna här saker. Nej, eller säg frågan en gång till. Min största dröm. Det jag drömmer om. Min största dröm. Min absolut största dröm. Är att få kunna ta en guldmedalj. Att rida ett världsmästerskap. Helt enkelt bli en fantastiskt bra hästmänniska. Att få rida ett OS.